Ställ dig klar för screensaver. Jag känner fantastisk. Detta är Frode på Hitshow 2004, 11 juni. Och hon försökte med en sån Sam Scarana som var med i The Apprentice. Han har maniaken Sam. Ja. Hon försökte på sånt lift då. But no longer with us. You're fired. I have no choice. You're fired. Hey. Och hon klarte väl, jag sprang till ett ängel. Systemen som vi har, Salom, vi har ett litet fokus på teasing, att jag syns de fungerar bra, jag syns det är goda ting det ni vet där. I patrullning slagen NRK och sånt och sånt och sånt, för att få lite kult. NRK är där och brukar det på luften. Men kanske var det en patrullning och Tveten körde först i den där brandbilväcken? Jo, att det vi har snakat med, han var i brandbilen. Ja, så kan han vara inne med rappen. Rappen? Ja, så direkt i salen. Ja, salve grejen, det har varit jävligt kul. Ja. Visst är det möjligt? Ja. Det är helt kungen, för då ska ni köra igenom byn då. Halligen igång strax med Tattel Varmshow 60 timmar och rens musikgaranti och Nico 18 och en stor utryckning av veteranbrandbilar i Bergen i förbindelse med premiären på Ladder 49 och ett vedföljande hela i Radio 1-patrullen. Kosa med dagens största hits och songbase på dem här. Fantastisk för övrigt, fall på min Red Hot Chili Peppers med By The Way på din hitstation om en fordon på framåt 8 och det blir kväll i byn Melody Syfjäll och Radio 1-patrullen ut till morgonet 3 till Bergenstadväck. Vi skulle ha tips från 95, 94, 84, 84. Vi är 100% till Sänk med era forsprings, take me away, Radio 1. Klockan 16 minuter och 4. Hej, det är Bergenstadväcken. I Radio 1-patrullen. Är du säker på att det inte fortsatt en ferie, Frode? Vad tänkte du på? Det är ju ingen bilar att rapportera om i Bergenstrafiken idag. Jag har krusat genom byn och på sin atomsky och plöjd genom denna största byn i ett av världens rikaste land. Lite antydning till kö i Kristiansgatan, men det är ju inte annat att vänta nu. Jag lade de där goddamn kollektivfältene. Back to you, Jesus! Orlando, is everything is not as it's so. Rapid eye movement, R.E.M. leaving New York. Din hitstation om en i vägen, 10 på radio mitt i
Son, Paul Breed. Selvfølgelig på Bergens nummer 1. Radio 1. Some singer, say what you want. You know the seven, don't you, that you can't say on television? Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, and tits. Put your song below and yell for radio. You are the fire! That didn't hit social media, baby. Radio in. 20 seconds of my bedtime. Trafiken blir presenterat av Clear Channel Norway. Allt är uppdaterat på Bergen, så fick en 10 på all sex. Radio in. Jag ville bara ge besked om att det står en bil mitt uppe på Sotravåren. Men jag tänker på väg mot Sotra. Han lagar stora köer. Så det är starkt vind på bron och så folk kör ju sakta längre. Nu är jag på Stora Vattnet och köen är lång. Åh, för mig, så pass lång. Mannen heter Kurt Nilsen, lika populär i Bergen som Hansa Pilsen. Ny singel My Street, selvfølgelig på din hitstation och med i Bergen by. Radio 1. Stop and stay walking down the road again for the better, for some peace. Booty delicious, det är selvfølgelig Destiny Child på Radio 1. Life's like this. I'm loving. Classic uncomplicated. That's the way it is. Chill out, what she yelling for? Lay back, it's all been done before. And if you would only